Alexandersson-aggregatet är hjärtat i hela anläggningen, så låt oss börja med en översikt. På ett maskinfundament av stålgjutgods står de 3 huvudkomponenterna till Alexandersson-sändaren uppställda. Det är till att börja med en drivmotor på cirka 600 hästkrafter. Motorn driver en växellåda med utväxlingsförhållandet 1 till 2,973. Växellådans utgående axel är kopplad till högfrekvensgeneratorns rotoraxel. Därutöver finns en oljepump, en hjälpoljepump, en oljetank, kylvattenledningar till bär- och kamlager, smörjledningar till bär- och kamlager och växellådan samt mät- och kontrollutrustning och larmgivare. Totalt väger hela aggregatet cirka 50 ton. Växellådan har rakt skurna kugghjul som arbetar i ett oljebad. Det stora kugghjulet har 110 kuggar och det lilla kugghjulet har 37, vilket ger utväxlingsförhållandet 1 på 2,973. Den utgående axeln roterar alltså nästan 3 gånger så fort som den ingående axeln. Oljan för smörjningen i växellådan förs i en ledning från oljepumpen till en nålventil här uppe på växellådshuset. Denna ska vara injusterad så att oljetrycket blir cirka 8 pound per kvadrattum, svarande mot 0,6 kilopond per kvadratcentimeter. Oljan fördelas sedan i 4 rör till de 4 axellagren. Därefter rinner oljan ner i botten av växellådan. Det finns ett nivårör på baksidan av växellådan som reglerar oljenivån så att överflödig olja rinner ner tillbaka till oljetanken. Kuggarna på växelns stora kugghjul doppas ner i oljan i botten av växellådan och drar med sig olja för smörjning av det lilla kugghjulet. Det finns en form av ledskena under det stora kugghjulet som bidrar till att oljan följer med uppåt. Oljan kastas sedan upp mot växellådans tak för att därefter rinna ner i en mellanbehållare. Och när nivån där överstiger ett breddavlopp rinner oljan vidare via detta rör tillbaka ner i oljetanken. Det finns nivåglas för både övre och nedre oljebehållaren så att nivån i dem kan kontrolleras. Runt hela aggregatet löper en lång rad ledningar för olja och kylvatten. Plockar vi bort de stora komponenterna så att vi bara har kvar rörledningarna ser vi hur omfattande ledningsnätet är. På bilden markeras kallt kylvatten med blått, uppvärmt vatten med rött och oljeledningarna med ljusbrunt. Kylrören inne i generatorns stator är kopparfärgade. Det finns 2 oljepumpar, en som drivs via en kedja av växellådans ingående axel och en hjälpoljepump som drivs av en separat trefasmotor, också den över en kedjetransmission. Lyfter vi på locket till fundamentet så ser vi de båda pumparna och tanken för oljan. Hjälpoljepumpen används för start och stopp av sändaren då huvudpumpen till följd av lågt varvtal på huvudmotorn inte ger tillräckligt tryck och oljeflöde genom systemet. Hjälpoljepumpen manövreras med den här brytaren på manövertavlan. Motorn för hjälpoljepumpen ingår inte i smörjsystemet utan dessa motorlagers smörjning får kontrolleras separat. Oljan lagras som vi har sett i en tank i maskinfundamentet. Ett nivåglas sitter här på baksidan av fundamentet
och visar nivån i tanken. Oljan pumpas upp från tanken och trycks genom oljekylaren. Denna står i en grop på baksidan utanför maskinfundamentet. Med dessa 3 ventiler kan oljekylaren förbikopplas. Vintertid kan det ibland vara svårt att starta maskinen eftersom oljan i lagren hinner kylas ner när kylvattnets temperatur ligger nära nollstrecket. I ett sådant läge skulle oljekylaren kunna förbikopplas. Om så sker är det utomordentligt viktigt att ventilerna återställs efter avslutad körning. I ledningen från oljekylaren sitter en reduktionsventil. Den har till uppgift att begränsa oljetrycket och när inställd nivå uppnåtts öppnar den och leder en del av oljan direkt tillbaka till oljetanken. Oljan leds sedan i ledningar till växellådan och till högfrekvensgeneratorns bär- och kamlager. I ledningarna till de 4 generatorlagren sitter manometrar som visar oljetrycket. Normalt ska dessa visa 10-15 pound per kvadrattum, motsvarande 0,7 till 1,1 kilopond per kvadratcentimeter. Till ledningen finns också en larmgivande manometer ansluten. Den sitter bredvid larmgivaren för vattentrycket och är av samma konstruktion. Mätarnålen kortsluter ett metallstift i mätområdets övre respektive undre läge. Normalt ska manometern visa 20-25 pound per kvadrattum, svarande mot 1,4 till 1,8 kilopond per kvadratcentimeter. Är oljetrycket för högt eller för lågt ringer larmklockan och felet måste åtgärdas omedelbart. I frånledningarna för oljan från de 4 lagren finns förutom termometrar för kontroll av olje- och lagertemperaturer också synglas så att man kan kontrollera att olja verkligen strömmar genom ledningarna. För kontroll av motorvarvtalet finns det en mekanisk varvtalsräknare. Räkneverket sitter på en liten fjäderbelastad släde. Vid kontrollen använder man ett stoppur som startas samtidigt som man släpper spärren. Efter 3 minuter släpper man ut räkneverket igen och går motorn med rätt varvtal ska räkneverket visa 2134 varv, vilket motsvarar 711,3 varv per minut. Om felet är större än 2 varv per minut måste varvtalet korrigeras med reglermotståndet. Givaren för den elektriska varvtalsmätaren på manövertavlan sitter här i änden på den ingående axeln till växellådan.